37 bestäm k så att linjen y är lika med kx minus 10 blir vinkelrätt mot linjen genom punkterna. Och den här är en linje som går genom 2 och negativ 5 och 4 och 9. Så har vi två punkter så kan vi hitta k på den. Vi kallar den för k1 nu då. Än så länge. Så har vi negativ 5, dividera med 9, subtrahera med 9, dividerat med 2, subtrahera med 4. Så har vi negativ 14, ja, dividera med negativ 2. Och då har vi positiv 7. Så att k multiplicerar med k1. Ska vara negativ 1. Och k1 är positiv 7. Ska vara negativ 1. Då dividerar vi med 7. Dividerar med 7. Så har vi k är lika med negativ 1/7. Det är k. Så att det blir rätt vinkel med den här linjen som går igenom två punkter som givet.